Qui veut parler en français? Donc au nom des autorités françaises, je voudrais remercier encore, merci de nous inviter à cette magnifique fête. Oh Maria, oh Maria, i hela viljans primera. Oh Maria, oh Maria, oh Maria Xavier. Sha-la-la-la-la, I'm in the end, yes. Domino, du är så lysande full och kan Domino, Domino. Jag älskar fjärilar, snäppor och kitbo. Blå i ögonen har vi franskt, ja, är du fransk, en isländsk tå. Domino, Domino.